Jag kommer köra lite Let's Plays senare, så fast i detta avsnitt är det bara denna runda sen. Ja, det är han. Okej, jag kör lite. Snubb här kan jag bara snipa. What? Oh, nu får jag vara någon. Ring. Vad är han så står där uppe och snipar ner? Han vill bara döda hans lilla. Det svåra är vad han har... Vad var han? Ah, så. Där är den. Vänta. Där är den. Det är nu att jag... Så ska jag fastna där inne och hinner inte spruta. What? Jag hatar det här med tidsställning. Yes. Då har vi uppe och tagit deras torn. Okej. Jag vet inte vad som händer med dem. Det var allt för idag, så ja, hej då.